I'll never forget this moment in my entire life. Det här kommer bli alla sommargrej. Det kommer bli det. Nej, men det kommer bli det. För mig alltså. För mig också. Det är redan det. En sån måste jag göra. Det måste det. Alltså, dör. Jag kan få lite grindet nu. Ja, jag med. Yeah, we didn't manage to finish that track that we so. Is there anything you can sort of share about That track? Well, the only thing that we can say actually is that we were at this amazing house in Sydney by the water, and so we were actually we took out a couch like this and sat in the garden with the ocean view there and like, okay, let's make something that sounds how this looks. Exactly. Skit i radioversionen. Nu så. Färdig. Där kom det. And we actually, I mean, our cameraman that has filmed for us and one of the guys in management started to cry when he heard the song. So it's pretty. That's a great statement. So we see. Yeah. Så fina saker han säger. Va? Det är skitjobbigt för mig att lyssna på den här låten. För din gus är det? Ja. Alltså det är här liksom. Alltså, jag dör just nu.